Tredje kvartalet 2024-25 var händelserikt för EQL Pharma. Det första förvärvet av mer signifikant karaktär signerades. Försäljningen växte med 31% och rörelsevinsten med 52%. Efter kvartalets utgång har finansiering av förvärvet säkrats och stängning skedde 31 januari. Ambitionerna för kommande 4-5-årsperiod finslipas och kommer att presenteras fredag den 7 mars på EQLs första kapitalmarknadsdag. Försäljningstillväxten för helåret 2024-25 prognostiseras till omkring 40%. Under kvartalet steg försäljningen till 92,2 miljoner kronor, en ökning med 31% från 70,2 miljoner kronor föregående år. Rörelsevinsten EBIT ökade med 52% till 14,8 miljoner kronor jämfört med 9,8 miljoner kronor föregående år med en ebitda-marginal på 19%. Rörelsemarginalen påverkades negativt av fortsatta transportstörningar i Röda havet som pressade bruttomarginalen till 41%. Det förekom ingen nämnvärd försäljning av covid-19-tester under kvartalet eftersom smittspridningen i samhället varit begränsad. Under föregående års tredje kvartal förekom viss covid-19-testförsäljning, vilket betyder att hela tillväxten drevs av ökad läkemedelsförsäljning. Likvida medel uppgick till 15,6 miljoner kronor vid kvartalets utgång, att jämföra med 10,4 miljoner kronor samma kvartal föregående år. I tillägg finns outnyttjad rörelsekapitalkredit på 10,5 miljoner kronor. För helåret 2024-25 projekterar vi en försäljningstillväxt på omkring 40%. Att uppnå detta skulle ligga i linje med våra långsiktiga försäljningsmål som anges i vår 5-årsplan. I tillägg till försäljningsmålet har vårt mål varit att nå en ebitda-marginal på minst 25% under det sista kvartalet 2024-25. Ett inkromsförvärv bestående av 4 nischoriginal signerades under kvartalet. Produkterna är Buronil, Folimet, Hydromed och Marplan. Dessa är typiska EQL-produkter med stabil försäljning som funnits länge på marknaden. Portföljen väntas addera cirka 51 miljoner kronor i försäljning och 28 miljoner kronor i ebitda med en bruttomarginal på 71%. Förvärvet ger dessutom tillgång till nya marknader och möjlighet till vissa optimeringar genom att konsolidera produktion och lansera på nya marknader. Efter kvartalets utgång säkrades finansieringen via en obligation som blev kraftigt övertecknad. Obligationsräntan, som blev 3 månaders Stibor plus 4%, kombinerat med det stora intresset för obligationen, ses som ett styrkebesked för investerarnas syn på EQLs affärsmodell och utvecklingsmöjligheter. Med en ny president i USA och försiktiga signaler på att läget i Mellanöstern är under deeskalering hoppas vi förstås att Houthi-rebellernas de facto blockad av Suezkanalen upphör under 2025. Vi följer utvecklingen noga och när läget bedöms som säkert kommer våra transportörer att börja använda Suezkanalen igen. Det skulle i sin tur leda till lägre transportkostnader och därmed stärkta bruttomarginaler med en viss tidsförskjutning eftersom en stor del av nuvarande lager transporterats med högre kostnad. Vidare kommer vi att presentera vår nya strategiska plan på en kapitalmarknadsdag 7 mars. Det blir första gången EQL Pharma kallar till kapitalmarknadsdag. Tanken är att kommunicera de nya finansiella målen och förklara hur dessa ska uppnås samt vilka möjligheter och risker vi ser. Vi kommer även att gå igenom vår verksamhet i lite mer detalj än vi har möjlighet att göra på de vanliga kvartalspresentationerna. Vi hoppas att så många som möjligt deltar, antingen på plats hos Carnegie i Stockholm eller via direktsänd videolänk. Tack
för att du tog dig tid att titta på vår kvartalspresentation. Du hittar alltid mer information på www.eqlpharma.com. Vi ses i nästa kvartal.